Hej! Från Pillin! Vet ni förresten vad lex ientatio egentligen betyder? Det betyder rätt till frukost. För det här institutet så är vår viktigaste pedagogiska grundprincip att man inte lär sig ett skvatt på tom mage. Så jag hoppas du är full av mat. Hjärtligt välkommen till den andra videon med temat att skriva humor. Jag är jätteglad att du har klickat igång och att du är intresserad av att skriva humor. För om det är som ordspråket säger, att tala i silver och att tiga i guld, så att få någon att skratta, AirPods. Ananas! Sätt den här på bordet. Vänta! Vet du vilket djur som är det roligaste djuret? Något som heter något med pung. Fel! Men jag gillar hur du tänker. Det roligaste djuret är hästen, för den har bara två ansiktsuttryck. Total panik! Eller helt jävla neutral. Ska jag sätta den här på bord? Den här videon ska handla om ämnesval. Och eftersom alla har sin egen humor, hur ska man då veta vad man ska skriva om? Till skillnad från puberteten så är det här otroligt enkelt. Skriv om det du vet och det du kan. För du kan inte skriva om Mumindalen om du inte vet något om det. Om du inte vet att där bor en liten flicka med ett konstigt namn i ett frontmannahus omgiven av mozzarella-monster. Det blir ingenting. Så blir Tove Jansson ledsen. Klart att man kan skriva om sånt man inte har en aning om, men det blir inte bra. Som min skattedeklaration. Står du här med en ananas? Men det var du som skrek efter en ananas. Jag skulle aldrig skrika efter angiospermiska fröväxter. Spring nu iväg och hämta det där jag bad dig hämta tidigare. Att skriva handlar om trovärdighet. Och varför är det då så viktigt med trovärdighet? Nå men kära vännen, för humor handlar om att bryta trovärdigheten. Man bygger upp en situation där allt går som på räls, allting går exakt som det ska och sen PANG! Någonting skojigt. Det är liksom det som är kärnan i den här avokadon som är humor. Hämta en lasso! Men vad ska du med en lasso? Vad gör man med en lasso? Så jag ska snurra den runt och runt och ropa JIHA! Ja, vad var jag? Ah! Avokado! Räcker det då om man har skrivit någonting trovärdigt som man sen bryter? Ah, inte riktigt. Om man, det inte är igenkännbart så kan man liksom inte riktigt relatera till det. Lite som en Lucia som snattar. Ni vet, hon ska vara där, vara kiva, sprida ljus och plötsligt så far hon iväg med dina hörlurar. Nå, vilket redskap ska man då ha för att skapa någonting trovärdigt, igenkännbart, som dessutom väcker känslor? Alldeles riktigt. En lasso! Kan du ställa dig där på golvet och låta som en bisanoxe? Precis som vi gjorde i morse. Vi är ännu lite inlevelse. Den sista bisanoxen på prären! Yeah!